Ja, ja. Nu, nu kommer jag så här, att jag dricker om i jackan, släpper den på backen och hoppar upp. Ja, gör det. Fram, fram. Nu tar du upp din jacka och skor och går dit bara. Okej? Ja. Är du redo eller? Ja. Igen, lite plats då. Kasta det. Hoppa i bara. Ja, men fan, ta det långt. Jag filmar en minut. Hoppa då.